Klart. Ett. Två. Kör. Så starten har gått i kvällens andra lopp. Vi har på innerspåret eller de här för turen närmast följa 3 Bonnie's Love. Vi har sen längre ut i banan 6 Jeb's Indiana Ghost, också i spåren 4 Miss VC. Längre ner på innerspår som 3DS 9 8 to set. Med i andra spår 2 Quark, 2 Quark Ports. I täten, ett Ladoma Futura Forsnet på utsidan, nu 6 Jeb's Indiana Ghost. Vi har ryck på den 3 Bonnie's Love, invändes som 3Ds följer 9 8 to set. I andra spår följer 4 Miss VC. 500 meter passeras på 22,8. Vi har avancemang i spåren av 3-2 Quark Ports, med också i avancemang följer 7 High Drive. Vi ser de här med 1500 meter till mål. Ett Ladoma Futura fram via 3 spår, 2 Quark Ports med i rygg följer där 7 High Drive. Ett Ladoma Futura i täten får nu här med 1300 meter till mål i andra spår, 2 Quark Ports. Vi har rygg på den 6 Jeb's Indiana Ghost. Vi har i 3 spår under avancemang 7 High Drive. Vi har ett varv som passeras på 20,3. Vi har med sen i andra spår 4 Miss VC. Vi har invändigt som 3D häst 3 Bonnie's Love, med i andra spår följer 10 Bixel Lamborghini. Invändigt följer sen 9 8 to set, med sen 5 Storm Surge och avslutar gör 8 Buso. 900 meter till mål här för ledande eller Dama Futura. I andra spår 2 Quark Ports, i 3 spår 7 High Drive, i kön galopperar 8 Buso. Ut nu på den sista bort till långsidan går ett Ladoma Futura, följd i andra spår av 2 Quark Ports och i 3 spår 7 High Drive. Med följer sen i rygg på den 6 Jeb's Indiana Ghost. Vi har via 3 spåren avancerande 10 Bixel Lamborghini. Vi har de här med dykt ett halvvarp till mål. Ett Ladoma Futura, 2 Quark Ports och i 3 spår 7 High Drive har i sin rygg nu 10 Bixel Lamborghini. Vi har i rygg på den 6 Jeb's Indiana Ghost. Vi har med i andra spår 4 Miss VC. Vi har också med i 3 spår 5 Storm Surge. De är i mitten av slutsvängen, övertag. Galopperar ledande ett Ladoma Futura, övertag i 3 spår för 7 High Drive. Vi har längre ut i banan också 10 Bix Lamborghini och 5 Storm Surge. Inne på upploppet 7 High Drive, närmast följd av 10 Bix Lamborghini och 5 Storm Surge. Vi har de här med mindre än 100 meter till mål. Det är 10 Bix Lamborghini och det är 5 Storm Surge sida med sida. Vi hårt en mot mål.